Vilket heltal är bästa värdet till kvadratroten ur 62? Och jag ska kontrollera här med digitalt verktyg. Här får jag titta på eh, kvadrattal, alltså 5 i kvadrat 25, 6 i kvadrat är 36, 7 i kvadrat 49, 8 i kvadrat 64 och 64 det är väldigt nära 62. Och Nästa blir 9 gånger 81 och det ligger ganska långt bort ifrån 62. Så eh, det här då, kvadratroten ur 62, det är ju ungefär detsamma som 8. Så svar här, eh, bästa heltalet, bästa heltalet är 8. Och vi ska kontrollera här, vi tar kvadratroten ur 62 och då ser jag att det blir 7,87 och det är ju väldigt nära 8.